Det har varit en väldigt stor utmaning. Mycket roligt, lite tråkigt, men väldigt, väldigt intressant. En jätteutmaning har det varit. Visst är man väl lite stolt, men ja, det är svårt att säga. Ja, men det är ju något stort hon har varit med om i alla fall. Och fått se hur det ser ut där nere. Vi har i mina ögon visat gott ledarskap, enastående mod och beslutsamhet. Och därigenom så har ni gjort stor nytta. Ni är ett unikt svenskt förband i det ni har gått igenom. I form av återkommande beskjutningar och IED-attacker. Det är klart det är en ära att få en medalj för det man har gjort. Det är ett sätt att visa uppskattning för det vi har gjort där nere. Även fast det inte är så stora steg då, men vi har gjort ett litet steg i rätt riktning i alla fall. Och det känns bra. Jag känner mig prioriterad. Jag känner att man har blivit uppskattad. Man har ett stort medieuppbåd över det som har hänt nere i Afghanistan. Och det verkar som att de flesta vet om vad vi gör nu. Och just att det är här nere på Armémuseet också, att ÖB och försvarsminister och alla de här, det visar att det är kul. Jag gillar det. Det känns jätteskönt att han är hemma och det känns både stort och trevligt och att det uppmärksammas i alla fall. Det gör jag. Därför att det är ju liksom långt borta, det är mycket som har hänt och så vidare, så att det känns bra.